Kastellradion presenterar myten om Prometheus och Pandora av Vilda, Julia, Stella och Thea. Prometheus. Men va? Följ med mig, broder, och kämpa tillsammans med gudarna. Denna kamp är förlorad. Epimetheus. Om det är det som krävs för att inte förvisas till ett evigt helvete. De grekiska gudarna låg i krig med de första grekiska gudomliga väsenen, titanerna. Efter det stora kriget förlorade titanerna och de blev förvisade till ett evigt helvete i Tartarus. Som tack för att ni har kämpat med mig så ska ni få skapa alla levande ting. Att sprida ut gudarnas gåvor bland varelserna blev Epimetheus uppgift. Han gav vissa varelser förmågan att kunna röra sig genom det blåa vattnet. Andra att springa genom det höga gräset. Och konsten att kunna flyga bland de vinande vindarna. Men Prometheus hade andra planer. För ur leran formade han människan. Zeus ändra krav var. Zeus, det ska förbli dödliga och elden ska vara en evig hemlighet. Utan elden kommer inte bli något. Det kommer inte utvecklas. Prometheus som ville ta hand om sina nya skapelser gav sig då av till Olympen där eldarna aldrig slocknade. Han hettade upp en bit träkol tills den glödde. Sedan gömde han kolet under sin långa mantel. Prometheus. Människor, här har ni en bit glödande träkol. Ta vara på den. Lär er eldens förmågor. Mänskligheten utvecklades i ett rasttempo och lärde sig konsten att göra smycken, vaser, skålar och hus byggda av lerblock med tak av tegel. Vad är det jag skådar? Eldar bland människor. Han bedrog mig. Jag måste bestraffa Prometheus. Prometheus, du har kallat mig Zeus. Zeus. Du har förrått mig, Prometheus. Du har lärt människorna eldens krafter. Förstår du inte att det snart kommer att vända sig emot gudarna? Prometheus. Om de får kunskap och kärlek från gudarna kommer de aldrig vända sig emot oss. Zeus var rasande. Han ville straffa Prometheus. Så Prometheus hängdes i kedjor på ett berg långt i öster. Zeus. Som ett ytterligare straff så kom min örn hälsa på dig var dag för att riva ut din lever. Och det vart som han sa. Var dag under många år kom örnen och rev ut Prometheus lever. Men eftersom att hans lever även varje dag på nytt växer ut så kommer han behöva uppleva smärtan. Om och om igen. Zeus. Folket ska också få lida för Prometheus svek mot mig. Zeus gav order att forma en kvinna ur leran. Gudarna skänkte henne alla egenskaper en kvinna skulle kunna drömma om. Konsten att sy, laga mat och Afrodite lärde henne även hur man blir älskad av männen. Hennes namn var Pandora. Zeus. Nu min kära Pandora ska du få två gåvor av mig. Det första är nyfikenhetens krafter och den andra är en ask blankpolerad i koppar. Du ska alltid ha den med dig vart du än går. Vart du än går. Men du får aldrig öppna den. Innehållet är bortom en simpel människas kunskaper. Pandora, jag förstår dig, Zeus. Zeus, nu ska vi bara hitta en man som ska älska dig. Epimetheus, kom hit! Epimetheus, hur kan jag tjäna dig? Zeus, Epimetheus, kolla på den här sköna varelsen. Du ska bevara henne och asken med ditt liv. Asken får inte under några omständigheter öppnas. I början ledde Pandora lyckligt. Asken var så gott som bortglömd. Men ju mer tiden gick började hon undra vad asken innehöll. En natt när Epimetheus sov smög hon sig fram till asken. Den asken som drivit henne vansinnig i månader. Hennes nyfikenhet var för stor och hon öppnade lådan. Ur lådan kom världens alla problem. Såsom sjukdomar, fattigdom, svartsjuka,
Zeus hade äntligen fått sin hämnd. Ha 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 ha! Det var berättelsen om Prometheus och Pandora.